Någonting som jag gör varje vecka, det är att traila i min båt. Och det kan ju vara både väldigt enkelt och det kan vara krångligt. Men man ska ha några små effektiva redskap och jag ska visa vad jag har gjort med min båt för att få den så lätt trailad som möjligt. En väldigt viktig sak när man trailar i båten, det är att man ska ha ljus på trailern som antingen är fastmonterade så man inte behöver ta loss, typ som en ljusramp. Boat buckles, ett infällbart spännband. Så av med spännband, upp med lyktor och som sagt, se verkligen till att skaffa boat buckles, för att det här gör att trailingen blir så mycket enklare. Fram till ska man ju alltid ha ett spännband också som håller nere nosen på båten. Det är väldigt bra att boat buckle här framme egentligen. Just nu har jag ett vanligt spännband här. Det duger. Så ofta har man ju med sig en hel del bråte på fisketuren. Jag bara ställer allt på kastdäcket medan jag trailar i. Så kan man liksom rodda i det lite senare. Bra beten. Det är så mycket enklare liksom att lasta i saker när båten väl är på land än när båten är i vattnet. Då är det mycket jobbigare att hoppa i med allt. Så har ni en jättetung båt som ni ska lägga i, då lägger ni i ettan och handbromsen och även parkeringsbromsen på trailern när ni ska i eller upp, så att inte ekipaget rör sig. Har ni en inte så tung bil kan det räcka att bara slänga i växeln. Och inte, man behöver inte ha i handbromsen heller. Men det kan ju vara bra att ha ibland. Sen är det bara att vincha i den. En av de enkla sakerna man kan göra när man trailar själv är så här nu. Använda sig av elmotorn. Bara skjuta ut båten lite. Gasa ut den med elmotorn. Och har man spotlock så är det utmärkt. Då kan man spotlocka motorn. Har man powerpole kan man lägga båten med powerpolen medan man parkerar bilen. Då ligger ni helt säkert. Men ofta så kör jag ut den. Lägger båten med spotlock. Och sen hoppar jag in i bilen. Och så kör jag upp bilen. Glöm inte att dra ut den här handbromsen. Kan båten ligga där och vänta. Och det blir så mycket enklare hantering med de här båtarna om man använder sig av en powerpole eller tips. Framförallt en elmotor med ankring. Då slipper man bry sig överhuvudtaget om vad båten gör. Då är den bara där och göttar sig medan ni parkerar bilen. Jag brukar ofta ropa på båten som om man skulle ropa på en hund. Eller jag brukar inte ofta göra det, men jag gör det när jag ser att det är sportfiskare i närheten som inte är så belevrade. För då tror de att man har en båt som man kan prata med. Och så gömmer man kontrollen i fickan. Och så skojar man lite med folk. Men det brukar jag göra när jag är ute med min dotter och vi köper glass i skärgården. Då får hon ropa så här, kom nu båten, kom se båten. Och så när vi är på olika marinor då, där man köper glass helt enkelt. Då tror folk att, ja, att båten lyder henne och kommer när hon ropar. Så. Då är vi snart ute här och ska fiska lite gädda på Mälaren. Och så här enkelt är det att rampa när man är själv. Mycket, mycket smidigare än att hålla på att binda fast den och greja. Så här gör jag varje gång. Och det är inte svårt. Det får ni testa. Okej, då trailar vi upp efter en dag på sjön. Då är det vissa saker vi ska göra för att göra det smidigt. Ställa motorn rakt. Trimma upp den en liten bit. Men vi ska trimma den så att bara skäddan är kvar i vattnet. För att då styr fortfarande båten bra. Ungefär sådär. Sen ska vi dra i elmotorn. Och så ställer vi elmotorn. Ja, det där duger. Den ska stå ganska grunt. För nu ska vi försöka köra upp båten på, ja, med elmotorn på trailen. Vi ska göra en så enkel trailning som möjligt här, ska ni få se. Styr vi in något land här. Ska vi se om vi kan hoppa i land på något bra sätt. Får man se så elmotorn inte går för djupt. Ja, men det ser bra ut där. Tror det blir grymt. Så här. Nu är nära land. Båten ligger fri. Hoppa ur båten. Och så bara kör ut den en liten bit. Enklaste sättet att traila upp
tycker jag är när man har båten så här. Nu ska vi se, då så släpper vi på ankert och så ska vi vända den båten. Sen så kör jag bara båten liksom fram till trailern. Och så i princip följer jag upp elmotorn och trailar upp den. Har man powerpole så blir det ännu lite enklare, för då kan jag få hjälp liksom med positioneringen så att baken inte sticker iväg. Men så här brukar jag traila upp, och det är ju bra att ha den här elmotorn och kunna göra så här när man är ensam, för det är ju lite krångligt liksom annars, rent ut sagt. Ska vi se, kör man, ställer man in den här bara så här liksom, kan båten stanna här. Så, tar vi tag i elmotorn, fäller upp den. Så, då har vi elmotorn uppe. Tar vi ugglan. Och det här är inte så svårt, det här går ju liksom bra oavsett om man kör elvinch som jag gör eller om man kör manuell vinch. Det är bara att hålla lite sträck här på det här repet. Ta bort vinchen. Och så spänner man alltid upp vinchen först. Så här. Och så kan man vänta lite så att båten liksom svingar ut och lägger sig rätt. Nu har ju jag min motor ganska mycket trimmad från början. Annars måste man ju trimma upp motorn nu, men det där funkar. Annars får man, när man har ställt båten så här, då kan man gå och trixa och trimma upp motorn och så. Nu är det bara att köra upp den i lugn och ro. Sen fäller man in lysen igen och spänner fast båten med boat tacklesen. Och även justerar motorn med transensaven om man har en sån. Och sen är man klar att traila efter att man har låst, gjort en låsning. Båten ska inte bara hänga i vinschen fram, utan den ska ju även hänga i en säkerhetsanordning fram ifall vinschvajen eller vinschugglan ger vika. Det är också bra för att vinschen fram, den ger ju så att säga, den drar ju båten framåt, men båtar fram behöver även lastsäkring neråt. Så där enkelt är det att traila, och nu har jag gjort det. Och jag tycker också att ni ska pröva att traila med elmotorn nästa gång ni är ute. För det är jättebra om man fiskar själv. Skitfiske! Sen fäller man in lysen igen. Och spänner fast båten med boat tacklesen. Och även justerar motorn med transensaven om man har en sån. Och sen är man klar att traila. Efter att man har låst, gjort en låsning. Båten ska inte bara hänga i vinschen fram, utan den ska ju även hänga i en säkerhetsanordning fram ifall vinschvajen eller vinschugglan ger vika. Det är också bra för att vinschen fram, den ger ju så att säga, den drar ju båten framåt, men båtar fram behöver även lastsäkring neråt.